pigeon to deliver. A pigeon has been located. We have picked up the pigeon. Jag hade två killar efter mig uppe i huset. Där hade du duvan. Ja. Då är det jobbigt. Enemies picked up the pigeon. Kör bara med... We have picked up the pigeon. Bana med bara luftskepp. Vilket eldtag det skulle bli. Ja. Alla skulle bara köra på varandra. Du gjorde det, va? Ja. Knivar honom. That's an enemy shock trooper. Take the ammo. Enemies picked up the pigeon. Du kan skaffa en duva. Det var en avgörande 3-2. Nu är ni på samma då. Ja, kan du hoppa in i Apples då? Är det vår pigeon igen? Ja. Ja, jag tog quit på den. Ja, då kan du gå ut med hunden nu, Mange. Fan, då kommer du aldrig komma in igen. Nej, jag försöker. Om du kommer in, Mange, kommer du hamna på Bengts lag, då kan du gå ut också. Och då kommer... Bilderlöv. We have picked up the pigeon. Nej, och så den där jäveln igen. Ja, du, så kommer någon jävel och döda. Oh, thank you! Bra. Ja, 3-10. 3 gånger heavy machine gun inspån mitt fram. We have picked up the pigeon. Take the ammo! Enemies picked up the pigeon. Nu ska vi se, nu är jag på väg in ur Suez. Orpidian, reserving slot. Nu får vi se hur det går. Är ni fulla? Är ni fulla slottar på alla lagen? Nej, 12 mot 12 är det här. Jag vet inte hur många. Där är samma! Det är skönt när det är bara i det typet, jävla. We have released the pigeon. Gas, gas! Ja, bra. We have lost the pigeon.
ammunition. Nacken med medic, den som skall komma på utan. Ring en kontrativare. Men jävla springa fram. For you. De är på andra sidan av huset. Fick du dem? Ja, ja. Jag gillar just det. Ja, ja. Alltså, ja, ja, var det alla de andra fraggarna på första försöket. Nu borde de inte få R20 på nästa försök. Det borde de först få på sista försöket då, tycker jag. Precis. Det är nu man ska ha artilleritracker med allt det här grejerna på. Ja. Det var väl ingen som tog en sån. Jag tog i alla fall ett attackplan med Airship Buster. Den här stridsvagnen står still. Nej! Bra.
får se ingenting. Ja, men jag bara... Där hela tiden. 20 attackers remain. Han du får sitt svagnen. A sentry kit is available near your location. Han har positionen från sist. Jag ställer mig i rummet där de stod istället. Mm, det hänger med. Med armborsten? Nej, med granat. Med armborsten får jag träffa honom. Kan armborsten bakom? Ja, där. Det hittar upp. Ja, där fick jag faktiskt... Thank you.